God morgon. Nu är vi i Karls sovrum. Och det första Karl ville göra på morgonen när han vaknade upp, det var det här. Han ville nämligen ta sig över hit. Till den här luckan. Han öppnade upp den och då kunde han se ner i sin ateljé. Och i sin ateljé så hade han en tavla på ett stativ. Den tavlan han hade arbetat med dagen innan. Och han ville se den direkt på morgonen. Utan att han hade blivit distraherad av nya tankar eller intryck. Och då kunde han också se den i ett annat perspektiv och ett annat ljus. Och då visste han hur han skulle jobba på den under dagen.